där huset då? Sniglar. Finns det en sång om sniglar? Lilla snigel, hon kommer. Ja. Vi lägger den här, den kommer ut. Så att de hittar sitt hus igen? Ja. Ja. Vad snäll du är. Välkomna till en ny vlogg. Min dag har fortsatt varit väldigt jobbig. Sluta, sluta, sluta. Du kommer slå ner kameran. Vi tog oss ut och cyklade som ni såg. Och nu har jag sagt stopp. Jag. Stopp. Lyssna på mig. Stopp. Stopp. Ja. Och sen så när vi var nedanför så ramlade Jax på cykeln, så jag fick bära cykeln hem. Och när vi var ute vid lekplatsen så ramlade han och slog sig. Så att vi fick gå in. Och när vi kom in då gick Jax och la sig och sov. Och Kit var jättepigg. Så fick jag inte vila. Och nu sover Kit. Än så länge. Och Jax är jättepigg som ni ser. Så att det blir ingen vila för mig. Men jag ska ta ett långt bad sen ikväll. Men vad har du... Du har ju tömt alla leksaker på ditt rum. Så att jag lägger mig och vila där medan han lekte. Men då fick jag fotboll i ansiktet. Så välkomna till... välkomna till en ny vlogg. Här är städat varje dag. Jax, kan vi städa lite här inne? Nej. Nej. Det är du som kommer få städa ikväll. Och Kit. Kom och klipp på dig, Jax. Klipp på dig nu. Jag kommer avstäng den nu. Den är på. På dig. Va?
Som ni ser så har jag gjort mig i ordning och jag och Jack ska åka till Link. Ska vi leka vid Link? Vad mysigt. Du har väntat. Ja. Ja, så vi kör igång dagen och åker ut mot Västerhaninge. Där Link bor. Link bor i Västerhaninge. Kan du säga det? Vi har precis lekt färdigt, klockan är 14.11 så vi har varit här i 5 timmar och bara lekt. Och det spöregnar ute så vi har varit inne. Vad händer med städningen om jag får fråga? Vi städar ju. Jag ser att du städar. Det är ett typiskt sätt för dig att städa på. Nu och startar vårast våffeljärn, för att som ni såg så har vi rensat av våra saker, för att jag vet inte om jag har sagt det, men vi har skaffat ett sånt här förråd på typ 3 kvadratmeter tror jag det är, eller något sånt där. Och så vi fick ut massa, allt julpynt, åkte dit. Alla pulkor, snow racers. För att vi har ju ingen förråd förutom det som vi har i lägenheten. Så det var sjukt skönt och det kostade typ 300 spänn i månaden. På erbjudande med... Ja, kom! Med försäkring. Så då tyckte vi att det var helt klart värt det. Och nu åkte Rickard dit och fyllde på, eller och hade i... packat in allting med jäs. Och det är alltså inte ens halvt fullt. Så att det kommer nog vara mer saker som får åka dit sen. Sånt som man kanske inte använder. Det är såhär säsongsanvändning. Jag vet inte hur mycket det blir att filma idag, för det kanske inte är jättekul. Jag kan filma för och efter hur det ser ut i förrådet.
Nu har jag sagt hej då till brorsan. Han åkte hem nu för typ 10 minuter sedan. Och vi håller på att poppa lite popcorn. Dricker lite fan light. Och bara tar det lugnt. Det har haft en supermysig dag. Äter våfflor. Vi beställde en pizza nu på eftermiddagen just för att vi skulle kunna vara ute så länge som möjligt med killarna. Och ja, bara haft det bra. Varit och slängt en del saker. Sen är det skönt. Nu känns det så här. Typ som att man har flyttat in på ett nytt ställe. Alltså för att det är så lite saker inne i förrådet. Så nu kan vi få undan annat. Plus att vi har mycket plats kvar i förrådet. Så vi säger godnatt. Och så ses vi imorgon. Inte pratat idag, tror jag. Kanske jag har. I alla fall. Så har vi fått ganska mycket gjort den här helgen. Vi har kört allting till förrådet. Jag tog inte med mig någon kamera när vi var vid förrådet. Annars hade jag fått följa med. Men det glömde jag faktiskt. Så att vi har skaffat ett förråd på typ 2 kvadratmeter eller sånt där. Och det rymmer så grymt mycket. Så att vi kunde typ tömma hela vårt förråd. Så att det har vi gjort. Rickard lämnade babyskyddet där. För nu har vi fått Jacks nya stol. Så att han sitter framåt vän nu. Och så kommer Kit få sitta i den stolen som Jack sitter i. Suttit i. Men den här helgen känns som att den har varit så himla lång. Det har han ju. Den har ju varit en dag längre. Men bara så himla mysigt. För att vara med familjen. Ja, men vi säger godnatt. Och sen imorgon så ska jag faktiskt... jag och Kit ska till BVC. Ursäkta. För en sån här kontroll. Det är 10 månaders kontroll. Så att vi får veta vad han väger och hur lång han är. Jag tror inte att det är någon vaccin eller något sånt där. Jag är inte säker. Men det kanske är det. Kanske inte. Men ja. Så vi ses imorgon. Och imorgon så ska jag även åka till Bauhaus. Och köpa listerna. Och ett toalock till våran lilla toalett. För att det har sjungit på sin sista vers länge nu. Och sen de här jäkla balkonghängarna. För att nu är det typ plusgrader ut på kvällen. Känns det som. Och det är dags att plantera i lådorna nu. Och det kanske är 2 veckor kvar. Sen kan jag nog ställa ut lite odlingar också. Hoppas jag. Vi får se. Så. Och jag har inte sagt det. Men jag står faktiskt i kö för att få en kolonilott. Alltså jag står... på ett ställe som jag tror är ganska populärt. Just för att jag vill ha den omgivningen och det finns ingen trafik runt omkring. Så att, och det är för att man ska kunna ta med sig grabbarna utan att vara orolig. Men ja, vi säger godnatt. Ses imorgon. Yeah.
säga att jag tänkte... jag börjar om. Hej och god eftermiddag. Klockan är faktiskt 13:25. Och jag sitter här och redigerar det sista på vloggen som ska upp idag. Vi var på BVC tidigare. Det gick jättebra. De gjorde några tester på Kit. Kollar ifall han kan slå ihop klossar, ta pincettgrepp och vad är det mer? Jo, om han ställer sig upp mot möbler så. Så nu fick vi veta att han väger lite mer än 10 kilo. Och han är 73 centimeter lång. Så att det är kul att... Det är kul att det går framåt lite grann. Och det var så lite folk på BVC. De sa att de tar inga läkarbesök nu. För att samma läkare som går som barnläkare är på BVC. Det är ju även den som är inne på vårdcentralen. Så att de undviker det. Men sen så tog vi en sväng för vi har inget centrum. Jag köpte skor till Jax, jag kan visa. Och just det, och by the way, min kappa har kommit från Nelly. Men jag vet inte, den känns inget bra. Så jag tror jag kommer skicka tillbaka den. Det är den andra jackan jag skickar tillbaka. Men de här fyndade jag. Det är, alltså för mig, det här är inte ett par snygga sneakers. Men 99 spänn och de är vatten, waterproof och grejer. Så att det här är ett par riktigt bra förskoleskor, tänker jag mig. Och sen för 100 spänn, det är ju ingenting. Han kommer ju slita de här på typ en månad. Life with children. Ja, och sen köpte jag även, det kan jag inte visa nu. Men jag köpte till våra gardiner ute på balkongen. De håller ju på att blåsa ut hela tiden. Så då köpte jag så här små... dukhängen som man har som ser ut som små stenar. Så det var det blev. Jag var förbi biblioteket också. Som, nej, ni såg inte det. Jag filmade bara när jag gick förbi typ. Och då kunde man... Man kan inte bara låna böcker. Men jag lånade 5 Alfons böcker som jag inte har hemma. För att Jax älskar ju Alfons. Och sen så hittade jag en film som vi ville ha. Ser jättelänge. Jag har ju sett den här eftersom jag är Disney-älskare. Hardcore. Men Jax har inte sett den ännu. För när den här kom så var han för liten för att se den. Den är ju lite läskig för honom. Så att, ja. Det var kul. Det var lite nostalgiskt att gå på biblioteket. För det har inte jag gjort på jättelänge. Småhandlade lite knäckebröd. Eller fröknäcke och lite mjölk och sånt där. Så, men nu ska jag redigera klart, ladda upp den här videon så att ni kan se den i eftermiddag och sen ska jag gå och hämta Jax på förskolan. Så, jag säger hej då och så ses vi, vad blir det, på fredag kommer det då, eller torsdag eller fredag. Det här är min sista föräldralediga vecka, hur sjukt är inte det? I alla fall. Hej då! Vi ses!